Hejsan allesammans och god morgon. Nu sitter jag och väntar på bussen. det är ju kolsvart ute. Det är som att det skulle vara natt. Klockan är 6, 10 över och min buss går 13 över. Så att den kommer snart. Jag ska åka till jobbet. Jag börjar 7:30. Men eftersom att jag bor så jävla långt bort så måste jag åka 1,5 timme tidigare. Så nu är jag här på väg hemifrån jobbet, eller jag är på väg från jobbet till busshållplatsen och det är 12 minuter till bussen går. Så att jag måste vänta i 12 minuter, men jag har haft det bra på jobbet, så nu ska jag bara ta mig hem. Alltså jag har varit hemma ett tag. Klockan är 8 och jag kom hem 5. Så att jag har varit hemma ett tag. Och sen så har jag ätit. Och sen så har jag gått till Willys. Och sen så har jag bara kollat på TV. Men nu är klockan 8. Jag ska kolla på YouTube innan jag somnar. Jag gick upp 5 i morse. Och det ska jag också göra resten av denna vecka. Men som sagt, vi syns imorgon igen och fortsätt kolla på min vloggvecka. Hej då.